God morgon och välkomna till Annapurna Circle, dag, jag vet inte, men det ser ni nog i titeln, tror jag är 9 eller 10. Nu är vi i Jakarta och vi är på 4000 meter, ungefär 4050 meter. Och vi ska upp till något som heter Trong Base Camp idag, som ligger på 4600 meter tror jag, eller 500 meter ungefär. Så häng med på en vandring. Om ni har sett mina tidigare videos här, så vet ni att jag har vandrat här i Nepal i ungefär 9-10 dagar tror jag. Och jag har väl, tror jag, 2 dagar vandring kvar. Sen så kommer jag komma till Trong La Pass som är 5400 i nästa video. Men nu kör vi denna video. Så häng med på en dag uppe i bergen i Nepal. Se vad som händer. Och det här vandrandet här kostar ungefär mig, kostar runt 200 för helpension. Fick lunch, frukost, middag också. Men inte den ordningen kanske. För ungefär 200. Kanske lite mer än 200. Ungefär 200 kronor. Så det är ju ganska prisvärt om man säger så. Men nu går vi här. Så häng med. Det är ganska dött här. Se om det är några farter i den andra stan jag ska till. Första stoppet för dagen på 4100 meter och det var snickersstopp. Det har jag kommit underfund med. Det är ganska bra att ha lite snickers i reserven när man vandrar. Behöver jag när man vandrar överlag tror jag. För den här lilla sockerkicken och snickers är perfekta. Nu har vi satt reklamen. Don't be a bitch. Take a snickers. Det är lite så. Men det är ju väldigt härligt landskap. Men vi har bara ökat höjden med 50 än så länge. Det är lite kvar om man säger så. Men det är väldigt fint. Det är fortfarande väldigt molnigt. Eller så här, är ju i molnen så man ser ju fortfarande inte bergstopparna på det här sättet. Där borta är ju ett snötopp. Men man ser lite snö, men man ser inte på grund av molnen. Men man känner att så fort man går lite upp och så känner man. Det blir kul, det blir kul. Men vi fortsätter väl vår vandring. Så häng med, nu har vi Snickers som kommer att rädda. Som räddar dagen idag och imorgon kanske. Eller så äter jag upp allting idag. Får se. Thank you.
känns ju att jag passerar väldigt mycket så här spökstäder nu. Eller spökbyar, för det händer inte mycket här. Man ser kanske någon människa här och där, men ja, här, jo, jag ser en människa där borta. Men det är väldigt mysigt. Här har vi ett till hotell till exempel. Welcome to Hotel Trackers and Restaurant på 4200. Så det finns ju gott om sovplatser faktiskt. Så man ska inte vara orolig att gå i off-season. Man kan nog alltid få en sovplats. Det är bara att man, jag som går off-season, jag tar ju första och bästa, för jag vill bli försäkrad att man har en sovplats. Man orkar inte gå hur och leta om man säger så. För priset brukar alltid vara detsamma. Nästan detsamma så länge på hela vandringen. Så. Skilt lite pengar. Det enda som går upp i pris nu är vattnet, tror jag. Vattnet blir lite dyrare. Annars är det samma. Det här var väldigt mysigt. Jag skulle rekommendera att ni går, om ni går, att stanna i byn Lidar. Eller vad det kallas. Där har vi lite boskap. Jack tror jag heter. J-A-K. De trivs väldigt högt upp, verkar det som. Vi är på 4300, kan jag tänka mig något. Vi ska högre upp nu. Nu går vi vidare. Men det är väldigt vackert här alltså. Även om, som jag har sagt hela tiden, även om molnen täcker de största topparna, eller högsta topparna, så är det ju, det är härligt landskap att gå i. Men jag är fortfarande chockad att jag mår så bra som jag gör. Faktiskt. Käkar jag dock höjdsjukemedicin, så det kanske gör lite. Och ett vegetariskt kost gör jag också. Och dricker mycket ginger och lemon tea. Alltså ingefära och citronte. Ja, men vi ska upp här nu. Så häng med. Wow! Vad tycker ni om landskapet just nu? Det är helt magiskt här. Och jag tror jag faktiskt har hittat den staden jag ska övernatta i. Jag tror det. Men det stämde inte riktigt överens med kartan hur lång tid det ska ta. Men det är en offline-app också i sig. Det är nog den, ni ser nog kanske inte det, men där borta typ är det någon liten by. Kanske inte är där, men det ser ut som det är där om man följer kartan lite och så. Men det får vi se om några minuter. Eller nå, enligt kartan ska det vara typ 2 timmar på. Och 1,5 kilometer. Men ja, vi får se.
Ja, här ska jag bo. Sista natten innan jag ska gå upp för den här Trånglapa. Som är på 5414 meter. Så här har jag slått mig till ro. Och vi har ju en riktig tå här. No! Ja. Så här ska jag spendera sista natten. Innan jag tar mig upp. Jag tror vi är på typ 4700 nu. På Hill. New Hilltop Hotel. Så ja. Jag får tacka för mig. För den här videon. Så hoppas jag att vi ses imorgon. Det gör vi. Men tack till alla att ni har hängt med så här långt på de här videorna. Det har blivit några stycken nu. Man känner andningen. Men vi ses imorgon. Ha det bra. Till dess. Ciao.